Jag heter Charl Andersen och jag är läkaren som hatar sjukdomar. Sjukdomen har spridit ut och börjat plåga kvinnor och barn i huvudstaden. Ingen är säker. Herregud, det här har spårat ut. Jag måste samla ihop ett lag. Vi har ett litet problem. Jag försöker samla ihop ett lag och inte höra dig. Varför mig? Varför inte en normal läkare? Det är för att en jävla tok berättar att du är bäst. Vilka fler är det i laget? Du vet vem. Han flyr in från Sverige i natt. Tränaren med kniven. Tränad i elden. Och han är också en jävla bra kock. Du har satt ner din sista potatis, din jävla skitstövel. Jag har information om att sjukdomen kommer att döda hälsovårdsministern. Herregud! Vi måste göra någonting. Han måste veta om det här. Du måste tro på mig. Ja, jag tror det, Charles. Att år 2018 är Island utan sjukdom. Garven dårer. Hallå, är du stor? Sjukdomar, de är listiga som rävar. Och vet ni vad jag gör med rävar på söndag? Jag spetsar dem ut och äter dem! Döda honom, för fan! Här måste vi ta lite mer aggressivt än här. Oss. Open the house.